Härnösand TV presenteras av Almia Möbler, Svenska kyrkan Härnösand, K-bygg och Alltid marknadsbyrå. Hej och välkommen till lördag 9.00 med Härnösand TV. Den här veckan kollar vi in om det finns några nyheter inför säsongsöppningen på Hemsö fästning. Träffar glada studenter efter mösspåtagningen som var i förra veckan. Och hör oss för hur du kan låna böcker nu när Sambiblioteket startar sin renovering. Självklart avslöjar vi också vem som den här veckan har fått veckans blommor. Men först lite vad som händer här i stan. Hej då Prisma och välkommen Graf. Idag lördag invigs nya gallerian Graf här i Härnösand. Invigningen sker vid huvudentrén och klockan 10.00 klipps bandet. Därefter bjuds det på dryck, tilltugg, roliga aktiviteter och musik. Och idag till och med den 27 augusti har du också möjlighet att se 7 av de 13 konstnärerna i triennalen på Härnösands konsthall. Andra möjligheter som lördagen bjuder på är att du idag också har möjlighet att ta dig en tur med Ådalen 3. Boka, det gör du på adalen3.com och turen avgår klockan 11.00. Slutligen vill vi också passa på att tipsa om att det till veckan på fredag och lördag är en spelmansstämma i Rö. Igår fredag kickade Höga Kusten Pride igång här i Härnösand. Och idag lördag kan du delta i en picknick i Stadsparken klockan 12.00 för att senare vara med i Pride-paraden som avgår från biblioteket klockan 14.00. Efter paraden följs ett scenprogram på torget fram till klockan 22 då firandet flyttar in på APA för en efterfest. Firandet det fortsätter även på söndagen och all info om Pride-kalaset hittar du på Facebook. Sök på Höga Kusten Pride 2022. Idag lördag är det säsongspremiär för att besöka Hemsö fästning och i onsdags träffade vi Christer Sefbom som tillsammans med sin fru driver stället för att höra efter om det är några nyheter för i år. Hej och välkommen till Hemsö fästning. Nu är det sommar. Nu drar vi snart igång. Så jättevälkomna. Häng med in till restaurangen på sen. Okej Christer, då står vi här inne på restaurangen nu. Är det några nyheter för i år och hur är det med öppettiderna? Vi har, en av de nyheterna är ju den här glass- och kaffebaren. En annan nyhet är att vi har utökat ljudet i berget. Så det är mer levande ljud inne i berget. Sen våra öppettider, de är ju uppdelade i för, hög och eftersäsong. Så för säsongen då har vi, före midsommar då har vi 11 och 13 har vi de guidade turerna. Och restaurangen är öppen till klockan 16, 11 till 16. Och sen efter midsommar då rullar det på som vanligt. Då har vi första guideturen klockan 11, sista klockan 16.00. Och sen på eftersäsongen så går de ner igen på 4 turer. Och den här glassbaren blev jag lite nyfiken på. Mm. När kan man förvänta sig att den står här och vad kan de bjudas på? Vi kommer börja bygga den nästa vecka och det blir ju då veckan som vi öppnar efter den 11. Och vi kommer ha glass, kulglass, massor med sorter. Sen kommer vi ha egna glassar också som blir såna här top shelf glassar. Och så har vi mjukglass givetvis, ingen sommar utan det. Kaffe av olika sorter och vi kommer även att ha slush som man kan välja på och smågodis. Mums! Eller hur? På grund av en omfattande renovering kommer nu bibliotekets verksamhet att omlokaliseras från och med nu på måndag till och med den 31 augusti. Såklart har man kommit på lite smarta lösningar så du slipper gå boklös den här sommaren. Bland annat kommer du kunna låna böcker ur bokholkar som finns på plats i de centrala delarna av Härnösand. Så här sa bibliotekarierna Karin och Airi när vi träffade dem tidigare i veckan. Hej Karin och Airi! Hejsa! Hur kommer man göra nu för att kunna låna böcker i Härnösand? Ja, biblioteket har ju verkligen spritt ut sina vingar och vi finns på väldigt många ställen. Dels under det vi kallar för sommartorget. Och det ser vi ett exempel på här där vi står nu på Mellanholmen.
Det är 3 stycken bokholkar här på Mellanholmen, på torget och på järnvägsstationen. Men sen finns ju biblioteket med andra holkar som är mer permanenta, utspridda över hela kommunen. Okej, och om jag ska låna böcker här nu, hur går det till? Ja, då är det då helt tillitsbaserat. Så du lånar bara. Du öppnar holken, tar en bok, tar hem den och läser den. Och sen när du är klar med den så lämnar du tillbaka den i holken. Den här holken eller någon av de andra holkarna. Eller på biblioteket när vi öppnar igen i höst. Och sen har vi ju en tävling också. Som vi kallar för #holki. Där man kan lägga upp en selfie så här, med en holk. Och lägga upp på sociala medier under hashtaggen då holki. Och efter sommaren så väljer vi ut en vinnare som får ett fint pris. Och vill du veta mer om bibliotekets evenemang, om lokaliseringar och tävlingen holki, så surfar du in på bibliotek.harnosand.se så hittar du all information där. Förra veckan var det mösspåtagning för Härnösands studenter och vi passade på att möta upp 2 av dem för att höra vad som står näst på tur i studentschemat så här i finalveckan. Hallå Hanna och Johanna! Hej! Nu är ju mössorna på. Jajamän! Mm. Och ni ska snart ta studenten. Jajamän, nästa torsdag då springer vi ut. Vad står näst på tur här? Ja, det är ju sjöslaget som är på måndag. Och sen tisdag då är det bal utanför logen, eller den är ju på logen. Mm. Och sen på torsdag då gäller det. Vilket program går ni? Vi går barn och fritid. Vi går i samma klass, så ja. Härligt. Och vad ser ni framför er? Hur ser framtiden ut för er? Oj, jag tänker nog jobba med förskola. Jag har varit på några praktikplatser som jag har trivts på, så att jag hoppas jag får jobba inom förskolan. Och du då, Hanna? Ja, alltså jag vet inte riktigt vad jag vill göra, så att då kände jag väl att BF var en bra linje. Att då har man jobb direkt efter studenten, så kan man jobba medan man funderar på vad man vill plugga sen. Underbara Härnösandsbor av alla dess slag tycker vi om att överraska varje vecka med en strålande bukett. Och den här veckan var det en riktig eldsjäl som inte kunde ana att Härnösand TV skulle dyka upp en helt vanlig onsdag. Hej Hobbe! Jag skulle vilja ge dig och dina medarbetare veckans blombukett. Jag tycker att ni gör ett fantastiskt arbete runt omkring i våran kommun. Allt från att fixa i vårdkostbacken till att vara i Västanåfalle och fixa fina bänkar ut på Sälsten. Ni gör ett fantastiskt jobb och ni är väl värd den här buketten. Ha det gott! Nu står vi utanför Villa Fridhem och vi ska överraska fixarfrassen Hobbe Eriksson. Häng på här! Hallå! Härnösand TV på besök, Hobbe. Ja, men alltså, det är jag som ska ge ut. Vi har en överraskning till dig. Jaha. Du ska få veckans men blommor. Är du skyldig till det här? Tack. Vem är det ifrån? Du har ju meddelandet här på kortet. Ska jag läsa eller? Gärna. Jag skulle vilja ge veckans bukett till dig och dina medarbetare. Jag tycker att ni gör ett fantastiskt jobb året om i vår kommun. Allt från att fixa grejer i vårkostbacken till att göra fint ut på Sälsten. På detta sätt vill jag visa upp min stora uppskattning för allt ni gör. Ni är fantastiska. Anna? Vem är det? Anna Norberg. Nej, Anna ja. Norberg. Det är ju, ja, jag vet vem det är. Ja, hon ville så gärna men herregud, ge dem här till dig. Alla, är lite tagen här. Jag vet inte vad jag ska säga. Och vem tycker du är värd veckans blommor? Tipsa oss på sociala medier eller på info@harnosand.tv så kanske det blir just din bukett som vi delar ut nästa vecka. Nu kommer scenföreläsningen Räddningen. Så enkelt är det att lösa klimatkrisen här och nu till Härnösand. Det är ETC:s grundare Johan Ehrenberg som den 15 juni intar Härnösands teater. Den stora frågan enligt honom är just varför vi inte gör det vi faktiskt kan göra redan nu. Medverkar, det gör också de lokala politikerna Joakim Byström, Andreas Sjölander och Natalia Sjöberg.
I veckan meddelade regeringen att man har för avsikt att flytta 70 statliga jobb från Stockholm till Härnösand. Jobben som flyttas till Härnösand är inom Skolverket, Socialstyrelsen, Sida och Kammarkollegiet. Kommunstyrelsens ordförande Andreas Sjölander säger att man från kommunens sida tagit initiativ till samtal och stött på regeringen för att få det här att hända och inte falla i glömska. Och det verkar ju ha fungerat. Bra jobbat Andreas och ni övriga på Härnösands kommun. En ny Nybro och en fungerande utsprångskaj. En enig kommunstyrelse har nu antagit en investeringsplan för de närmsta 10 åren. De största satsningarna är att ersätta Nybron, återställa utsprångskajen och renovera Nybrogatan och Skeppsbron. Övriga projekt är Nattviken, Kanaludden samt industriområden på Västra Saltvik och i Antjärn, Kittjärn. Totalt handlar det om investeringar för 398 miljoner kronor under 10 år. Projekten med utsprångskajen och den nya bron beräknas pågå mellan 2024 och 2026. Den minskade spridningen av covid-19 gör att besöksförbudet vid länets sjukhus nu har upphört. Både nationellt och regionalt minskar smittspridningen och färre blir allvarligt sjuka. Det kommer inte längre vara krav på munskydd vid möten med symptomfria patienter. Smittspårning kommer att fortsätta inom vårdverksamheter för att minska risken för lokala utbrott. Stort tack för att du har tittat. Det här var allt från oss den här veckan. Fortsätt gärna att tipsa oss om det som händer och vad du har på gång runt om här i Härnösand. Det gör du på sociala medier eller skickar oss ett mejl på info@harnosand.tv. Och nästa program det får du klockan 9.00 lördagen den 18 juni. Vi önskar dig en härlig helg.